En flicka 10 år som blev knivskuren av en man i Brunnsparken. Vad var dina första tankar när du fick höra talas om detta? Att det känns sjukt obehagligt. Att sånt här skulle liksom inte kunna hända. Såklart inte bakom stängda dörrar heller. Men absolut inte öppet bland folk så här. Det är ju helt galet. Så här, vansinnesdåd. Jag tycker det är för jävligt att det ska ske på våra öppna gator. Speciellt minderårig person. Och för mig så borde det inte hända. Det är jättetragiskt det som hände. Är du förvånad och chockad att det har hänt i Sverige? Ja, man blev ju lite liksom, man fick ju tankeställa under vad det som hände liksom. Ja, tycker jag att det inte är klokt. Alltså, sen har man ju hört då att han har ju varit dömd hur många gånger som helst. Och det sista då så hade han ju blivit släppt. Och det tycker jag är helt vansinnigt. Jag tänkte ju att det hemska saker sker varje dag, men sen kommer man in på att det är otroligt hemskt egentligen. Och så försvarslös. Så jag vill inte tänka på det. Så. Du säger att det hemska saker händer varje dag. Tycker du att det ser ut så i samhället idag? Att det är ena hemskheten efter den andra? Ja, nyheterna är det mycket så jag uppfattar det som. Att det är mycket hemskheter. Så. Vad tänker du att det ser ut så i samhället idag? Vad tänker du om rent allmänt? Jag tänker att vi måste fördela resurserna jämnare så att inte människor blir liksom utanför och sjuka och att det blir såna här hemska saker, för det låter ju som ren galenskap alltså. Fy vad hemskt. Jag tänkte först att det kunde vara ett incident om en hedersbrott, tänkte jag att det kan vara på, men sen när jag såg att det var en 10-årig flicka, då tänkte jag varför. Kanske det kan vara att han ville först kidnappa henne. Och när det inte gick trodde jag att han tog upp knivarna sen. Ja, detta hände ju mitt på dagen så att säga. En vanlig vardag. Jag tycker det är hänt, men samtidigt är jag inte förvånad. För just nu världen känns som det blir mer farligare att bo på. Så jag är inte chockad, men samtidigt är det ju väldigt hemskt det som hände. Väldigt hemskt hur någonting sånt kan hända. Men å andra sidan så måste jag påstå att det var ju väldigt många som grep in under situationen. Och jag tycker att civilkuraget som visades under den handlingen, eller vad man nu ska säga, tycker jag är fantastiskt att se. Men det är ju hemskt hur någonting sånt kan hända mot en 10- eller 9-årig flicka. Det var väldigt trist att det hände en liten tjej sådär. Och jag tänkte att polisen måste göra något åt det för att skydda medborgarna liksom. För att det kan ju hända alla. Om det händer en liten flicka, det kan hända mig, det kan hända mina vänner. Därför polisen måste göra något åt det, och samhället. Vad vill du att polisen och samhället ska göra? Jag tycker att de ska vara hårdare med sina straff, så att inte såna pedofiler gör om det. Är du själv rädd när du går ut på stan att något hemskt ska hända? Absolut, jag är alltid rädd alltså. Man vet ju aldrig, det är stor stad. Det kan hända vad som helst. Är du förvånad att sånt kan det ens hända i Sverige? Otroligt. Alltså, man hör ju mycket om så här gängvåld och så vidare. Men när det är liksom barn som faller offer, det känns ju liksom helt unheard of. Alltså det blir man ju alltid chockad och förskräckt av. Ja, men jag tänker väl att det kan ju ge någon typ av posttraumatisk syndrom såklart. Men det kan väl också bli att man blir ganska asocial, att man inte vågar vista sig ute i sådana här miljöer, att man blir rädd. Det är ju en väldigt traumatiserande upplevelse skulle jag vilja påstå. Så ja, att man inte vågar visa sig ute i offentliga miljöer. Och det kan ju drabba en ganska hårt, tänker jag, med tanke på att då får man ju inte någon social bildning eller något i den stilen heller. Samhället är inte som det var innan. Du säger själv att du var barn i 6-årsåldern. Vad tänker du som att ditt barn växer upp? Jag skulle inte växa upp. Jag skulle inte vilja växa upp i detta. Du skulle inte vilja det? Inte nu som det. Om du ser tillbaks när du var liten, säg 10-årsåldern. Hur var det då att promenera på stan? Då var det lugnt. Alla var trevliga. Det var god stämning på alla människor. Idag tänker bara folk på sig själva. Det är mycket kriminalitet, mycket droger på gatorna. Och det är drogerna framförallt som gör att det händer sådana här saker. Just med den här flickan då så... jag kan inte svara på varför, men det är oacceptabelt. Och det händer ju bara mer och mer saker som detta eller
liknande. Men nej, eller jo, klart att man är chockad liksom. Det är ju någonting som man aldrig skulle trott. Men det är väl väldigt synd att se. Om du gillar reportaget så får du gärna donera en slant. Prova gärna den nya tacksymbolen med valfritt belopp. Banköverföring eller PayPal för engångsbelopp. Du kan även bli månadsgivare via Patreon. All info och länkar hittar du i beskrivningen nedan.